Nu är jag tillbaka i samma rum och jag behöver inte viska. Så nu kan jag vara mitt normala jag. Eller ja, hur normal är jag? Jo, i alla fall så är det ju dagens video är en mystery bundle från Made by Mitchell. Och jag kommer att tänka på nu att jag har sagt Makeup by Mitchell och skriver det, tror jag. Eller ja, alltså ja, ibland blir det lite fel. Och lika med att jag plockar ur produkterna ur själva påsen, så jag har dem lösa. Och så var jag smart och slängde den. Jag har alla produkter här i alla fall. Vi går i alla fall igenom Made by Mitchells mystery bundle. Ja, första produkten är i alla fall ett par så ögonfransar. Jag använder inte den, men jag kanske ska prova den i alla fall. Om det finns lim i. Kanske jag ska göra. För det var en. Och själva påsen kostade 379 på Beauty Bay. I alla fall sjukt snygga förpackningar. Men den här heter Swirl Kit. Och jag vet inte vad det är riktigt. Jag har inte kollat upp den, men jag ska göra det. Så det är en liten förpackning här med någon slags vätska. Det står Swirl Solution och en liten sån här pensel, eyeliner-pensel. Så jag tänker ju om det är sån här vattenaktiverade eyeliners. Men jag tycker den här luktade... Vem vill ha massa alkohol runt ögonen? Fast det kanske inte är så. Jag ska kolla upp det. Då tar vi nästa produkt. Ja, alltså det är ju sjukt snygga förpackningar. Då är det en All Smudge No Budge. Är det? Och lite penna. En... grön ögonpenna. Gud. Alltså jag är lite krasslig i halsen, känner jag. Mer halstabletter. Nästa produkt. En liten cut creaser. Står det här på baksidan. Och så är det en bild på penseln. Oj, vad den här hade luddat upp sig. Så ser i alla fall penseln ut. Den hade luddat sig lite grann, såg jag. Men... och det är ju sjukt snygg grön. Och... jag kommer nog kanske testa de här i en video eller någonting längre fram. Det ska bli jättekul att testa. En till här då är det... lilla. Då är det ett lipgloss. Ett genomskinligt. Visar jag texten, eller? Ja, så. Det är någonting att stoppa i allt kartongen igen. Så jag håller lite koll på vad jag har provat eller inte. Är denna. Titta på det. Och det är sista produkten i lilla mysterybanden. En liquid blush. Tjusig. Ja. Det var i alla fall de produkterna som de är i lilla paketet. Jag tyckte det var en bra mix i alla fall. Ett blush, lipgloss, pensel, ja, ögonfransar kanske inte så kul för mig, men kanske testar. Och en ögonpenna och det här Swirl Kit. Jag vet inte vad det är riktigt, men jag ska kolla upp det. Så det var alltså 6 produkter. Så de var det i alla fall. Jag får tacka att ni tittar. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video.